Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. När den här videon kommer ut första gången, eller dagen den kommer ut, så är det julafton. Och jag hoppas att du som tittar på det här får en riktigt grym julafton, eller har haft en riktigt grym julafton, fått massa presenter och käkat god mat, allt det där. I dagens video så kommer det vara en liten reupload. Det kommer vara att jag dansar typ alla Fortnite-danser från chapter 1 och några nya som tomte. Och jag är skitdålig på att dansa, men det här är faktiskt en av de videos som jag har lagt mest tid. Och jag vill att ni tittar klart på videon och kommentera er favoritdans. Och någonstans i videon är min syster med. Jag vill att ni skriver vad ni tror att hon är med. Tumma på videon, prenumerera på ringklockan om ni inte redan gjort det. Använd Kevin Strunders Support Creator och kommentera vilken dans ni tyckte var roligast. Kolla färdigt på hela videon, ni kommer galva som fan. Vi ser in i videon nu. Det var inte rätt. Don't forget to leave a like on the video.
Hallå, för vi fortsätter videon så vill jag bara säga så här att gillar ni det jag gör, gillar ni mina YouTube-videos, mina streams och vill fortsätta hjälpa mig att fortsätta göra content och göra det här på heltid som ett jobb, så får ni jättegärna skriva in Kevster i Item Shop. Det tar 2 sekunder och så förnyar ni det varannan vecka så blir jag skittacksam. Kevster Item Shop, glöm inte det, så är jag astacksam. Nu fortsätter vi.
Vad tyckte ni om danserna? Kommentera vilken som var er favorit. Kommentera vad ni tror min syster var med. Så ses vi nästa video. Prenumerera, kolla in andra videos här och kommentera om ni vill se fler sådana här Fortnite-danser med någon annan kostym, så löser vi det. Vi ses i nästa video.